Vi ska nu till Malmö. Ja, på söndagen så sköts ju en 21-årig man till döds i vad som bedöms vara ytterligare en uppgörelse i stans undervärld. Vi ska höra hur det lät i nyheterna igår. Jag gick ju fram till personen och försökte se vad som hade hänt eller så där, och då såg jag direkt att han hade fått någonting i huvudet och typ han blödde från huvudet, ansiktet, alltså näsa och mun och så. Och han kunde inte röra på sig och jag såg inte att han kunde andas heller. Med oss från Malmö direkt nu har vi Therese Cedergren. God morgon, Therese. God morgon till dig. Jag står här på platsen där den här 21-årige mannen sköts till döds. Och bakom mig här så är det väldigt många blommor och tända ljus. Det här är ju såklart någonting som har påverkat många här i Malmö som många pratar om. Polisen har fortfarande inte gripit någon misstänkt för det här. Men man lägger så mycket resurser man kan för att lösa det här fallet. Trots att det är redan en hårt ansträngd situation för Malmöpolisen med många andra olösta dödsskjutningar här. Vad kan du berätta om motivet kring den här skjutningen, Therese? Ja, motivet till det här, man tror ju att det här är någon form av kriminell uppgörelse som har gått snett. 21-åringen, han hade ett kriminellt förflutet. Han var dömd för vapen och narkotikabrott. Och så sent som i november så var han misstänkt för misshandel och utpressning. Men den förundersökningen kommer såklart läggas ner nu eftersom han har hunnit avlida. Han hade två stycken bröder. Den ena brodern blev skjuten till döds förra året. Och den andra blev skottskadad. Så det här var en kille som rörde sig i kriminella kretsar. Therese, vad händer nu närmast, så vitt du vet? Ja, det man gör nu är att man försöker så att säga hitta så många spår man kan för att gripa den eller de som har gjort det här. Det återstår ju att se, därför att många här i Malmö tycker att det skickas ut fel signaler, att det är så pass många andra dödsskjutningar tidigare som man fortfarande inte har gripit någon gärningsman. Och många är ju oroliga nu för att även det här kommer att bli ytterligare ett fall som man inte lyckas lösa. Och det här så att säga sprider någon form av oro, rädsla och otrygghet i Malmö att det ser ut på det här sättet. Tack för nu till Therese direkt från Malmö i Nyhetsmorgon. Ja, nyheterna har ju de senaste dagarna dominerats av skottlossningar. I helgen så sköts tre män ihjäl i Sundbyberg, i Helsingborg och också alltså i Malmö. Och mediebilden, den som vi presenterar, är ju att det grova våldet bland kriminella i gäng håller på att trappas upp. Välkommen hit, säger vi till Peter Svensson som är utvecklingsansvarig för Passus på Fryshuset, som jobbar med gängkriminella som väljer att hoppa av. Ja, det stämmer, tack. Om vi ska prata om en ribba någonstans, Peter, om vad den ligger för dödligt våld, vad skulle du säga då? Nej, men någonstans känns det som att tyvärr så har ju det eskalerat just i de här kretsarna, vill jag också säga, det dödliga våldet, just så att man skjuter för att döda. Men det är ju återigen i en liten krets. Fast det är ute på en gata där du och jag kan passera. Så. Ja, det är ju ett mirakel att inte den tredje personen har blivit skadad, så är det. Varför har den här ribban sjunkit då, tror du? Jag tror väl någonstans att det har blivit så normaliserat just. Om man drar tillbaka tiden kanske för 5-7 år sedan, så kanske de sköt någon i benet. Men hela tiden så vill ju den andra sidan, om det pågår en konflikt, den ena sidan vill ju alltid göra värre än vad den andra har gjort. Och det värsta man kan göra, det är att ha ihjäl en annan människa. Sen ska jag vilja säga också att jag tror att många av de här konflikterna startar med en liten bagatell. Det händer en incident och så sen är det hämndaktionerna som blir värre just. Men de är ju så oerhört unga, de här människorna som vi ser som är inblandade i de här dödsskjutningarna nu. Det talas ibland om att de har ärvt konflikter. Ja. Vad betyder det? Men det betyder att om du går in i ett kriminellt nätverk och de äldre i det kriminella nätverket har haft en konflikt. Men när du kommer in där som ung, du måste ju bevisa. Det är ju de yngre också. Det är mellan 15 till 25 som du är mest brottsaktiv. Det är då också du behöver bevisa mest för det här gänget, för det här nätverket. Så det är klart att de måste ju bevisa vad de går för att de ska kunna få ta en del av gänget. Så att det blir mer naturligt att det är de yngre som gör de här skjutningarna för att bevisa. Och sen just att en konflikt kan ju vara att de vet inte ens var den startar, utan de går in i gänget under en pågående konflikt och då blir de automatiskt delaktiga, som att de ärver konflikten.
Vi säger att det är en pågående konflikt här. Det vet vi ju inte, utan polisen är ju den som vet mest. Men vi pratar om det. Hur tar en sån slut? Jag tror väl någonstans att man får börja tänka om lite också, just att tyvärr så som det ser ut, det är ju tills alla parter är döda eller sitter i fängelse, så krasst är det. Men någonstans att man får testa nya funktioner, kanske börja med någon medlingsfunktion, på något sätt få stopp på det. Men jag tänker, polisen vet ju mer om de här individerna och de här gängen än vad vi vet, får man väl anta, eller? Ja, jo, men det är klart. Då borde man ju också kunna punktmarkera de här människorna. Jo, men det kräver ju också resurser och det slukar deras resurser. Och det, så att jag tror det också är svårt, och det är svårt också att punktmarkera någon. Det är klart att du kan slinka emellan, och då kanske du använder av den här yngre mannen eller nästintill barnet som får utföra det, för att just den individen är inte punktmarkerad. Men hur får man den här unga människan att aldrig ens gå in i det där? Alltså, hur jobbar man preventivt? Jag skulle vilja säga att någonstans är det bästa är ju det förebyggande arbetet, att man får jobba förebyggande långsiktigt, att man får ha samordnade insatser mellan skola, socialtjänst, föräldrar, positiva mötesplatser, föreningslivet och inklusive polisen. Just nu känns det som att alla jobbar på sitt spår, men man jobbar inte tillsammans. Men ditt jobb är att få folk bort ifrån det här. Ja. Hur ser ditt jobb ut i dagsläget? Nej, men vi har ju hur mycket som helst att göra. Vi jobbar med de som är motiverade och själva vill lämna den miljön. Så att det är ju dagligen individer som hör av sig till oss som vill lämna. Sen behöver vi också få med socialtjänsten och andra resurser för att få finansiering för det. Och där hänger du inte alltid med. Speciellt inte i Stockholm, speciellt inte i de utsatta områdena. Där får ju inte de som vill lämna någon hjälp. Tyvärr så ser det ut. Är det farligt för dem att lämna? I vissa fall kan det vara det, i vissa fall inte. I alla fall så har det ju gått bra för alla de som jag har jobbat med. Så att... Var är Sverige på väg? Någonstans måste man ju vara positiv. Att det är på... vi alla får väl dra våra strå till stacken någonstans och kämpa för det bättre. Men någonstans så tror jag det är jätteviktigt att man också jobbar förebyggande och har långsiktiga lösningar. Avhopparverksamheten på Fryshusets passus är ju en del av det, men då har det gått... Vi ska nu till Malmö. Ja, på söndagen så sköts ju en 21-årig man till döds i vad som bedöms vara ytterligare en uppgörelse i stans undervärld. Vi ska höra hur det lät i nyheterna igår. Jag gick ju fram till personen och försökte se vad som hade hänt eller så där, och då såg jag direkt att han hade fått någonting i huvudet, och typ han blödde från huvudet, ansiktet, alltså näsa och mun och så. Och han kunde inte röra på sig, och jag såg inte att han kunde andas heller. Med oss från Malmö direkt nu har vi Therese Cedergren. God morgon, Therese. God morgon till dig. Jag står här på platsen där den här 21-årige mannen sköts till döds, och bakom mig här så är det väldigt många blommor och tända ljus. Det här är ju såklart någonting som har påverkat många här i Malmö, som många pratar om. Polisen har fortfarande inte gripit någon misstänkt för det här, men man lägger så mycket resurser man kan för att lösa det här fallet, trots att det är redan en hårt ansträngd situation för Malmöpolisen med många andra olösta dödsskjutningar här. Vad kan du berätta om motivet kring den här skjutningen, Therese? Ja, motivet till det här, man tror ju att det här är någon form av kriminell uppgörelse som har gått snett. 21-åringen, han hade ett kriminellt förflutet. Han var dömd för vapen- och narkotikabrott, och så sent som i november så var han misstänkt för misshandel och utpressning. Men den förundersökningen kommer såklart läggas ner nu eftersom han har hunnit avlida. Han hade två stycken bröder. Den ena brodern blev skjuten till döds förra året, och den andra blev skottskadad. Så det här var en kille som rörde sig i kriminella kretsar. Therese, vad händer nu närmast, så vitt du vet? Ja, det man gör nu är att man försöker så att säga hitta så många spår man kan för att gripa den eller de som har gjort det här. Det återstår ju att se, därför att många här i Malmö tycker att det skickas ut fel signaler, att det är så pass många andra dödsskjutningar tidigare som man fortfarande inte har gripit någon gärningsman. Och många är ju oroliga nu för att även det här kommer att bli ytterligare ett fall som man inte lyckas lösa. Och det här så att säga sprider någon form av oro, rädsla och otrygghet i Malmö att det ser ut på det här sättet.
Tack för nu till Therese direkt från Malmö i Nyhetsmorgon.